Hej, jag heter Patrik och är barnskridskoledare i Friluftsfrämjandet. I ett par små korta klipp så hade jag tänkt att vi ska gå igenom hur det är att lära barn att åka skridskor. Det sista vi ska tänka på när det kommer till utrustning är att vi har vantar på oss. Barnen kan skära sig på de vassa skridskorna, så därför är det bra att ha vantar på sig och så att de inte gör illa sig. Och man ska heller inte ha någon halsduk så att barnen fastnar på något sätt eller gör illa sig på halsduken. Så att det är det sista. Och när vi nu är klara med utrustningen så kan ni titta på de andra klippen som handlar om när vi ska ut på isen. Tack för idag. Tänk nu på att barnen ska ha vantar på sig så att de inte skär sig. Och att ni inte ska ha någon halsduk så att man fastnar och ger illa sig. Välkomna att titta på de andra klippen.